John. Hej på mina vänner på min kanal. Och då kör vi Fortnite med Max. Så jag glömmer inte gilla, subba och hashtagga tillfälligamer i kommentarsfältet. Så kör vi igång. Vi hoppar av. Konkret någon. Nej! Jo! Ja, du! Jo! Nej! Jo! Nej! Jo! De har gjort fina detaljer på olika ställen. Har de ändrat dem på kortianerna? På mitt huvud ser jag som snubbigt. Ser du någon här? Jag tar lastbilen som vanligt. Åh, ja, de har gjort ändringen här. Jag tycker det är så stig. Åh, jag är på skiten. Bakifrån. Ser du han? Var ser han? Var är han? Han rör på sig här, 71. Knockan. Headshot, 262 damage. Jag gillar att jag säger hur mycket damage jag gör. Finisha. Vart är han? Men han, du ser det här loot ligger. Kom till mig, jag går mot hans loot. Och Evans kompis bakom ett träd. Den jävla fittan. Ett skott så dör han. Jag tog han. Bra kung. Tar du hans loot där uppe? För han hade bättre loot tror jag. Ja, men jag behöver faktiskt healing. Fast det har jag inte. Jag har två, vill ha två shields till. Mini. Nej, du vet. Cast away. Nej, men jag vill ha bandage. Här? Ja, där fanns bandage. Jalla, hela dig. Jag har bytt ut min pistol mot grön AR. Ja, så pistolen är jävligt fast. Jaha, AR. Men så ge, ja. Tar upp den. Jag ska bara ta pistolen. Hallå, jag ser den. Ser du? Nej, jag tar ju pistolen för 20 gånger. Hallå, de är här. Säg kom. Var? Här. Kom. Följer du efter mig nu? Jag har bara två sniperskott. Ja, kom här, kom här, kom här. Stanna här bakom sten. Åh, jag ser dem. De förstör saker. Åh. Tjena, boys. Jag prickar den ena. Fälle gamer. Fälle gamer. Han vet inte vad jag är. Han vet, ni vet båda vad vi är. Träffar båda. 26. Du hade 100 shield. Jag prickar han två gånger. Vad fan är han? En gång så dör jag. Åh, där var... Jag har inte koll på mitt... Vad hände med det? Jag vet inte vad som hände. Kan jag få medkit? Jag tar vad fan du vill. Jag vet inte vad som hände. Jag har panik. På riktigt. Jag vet inte hur många sniper. Typ snipern själv. Nej, jag behöver inte den. Ska jag ta den? Eller? Ja, men jag bara säger om du vill ha. Ja, okej. Okay. Nej, då kan jag få i alla fall 6 skott. Jag har 0. Ja, då har vi lika. Schysst. Då har vi lika. Åh, fy fan. Eller jag har ännu mer. Men jag bryr mig inte. Åh, alltså han kan... Alltså... Jag fick panik. Alltså, så cringe den där fighten var. Jag vet. Jag bara sköt helt vilt. Jag sa att det var en sjö. Jag snipade en kille. Jag såg den, jag döda. Tog du din såg ja. Där uppifrån. Han högt trappan. Hur många meter var det? Ja, det var typ 100. Jag vet inte. Kolla på. Det var över 100, måste ha burit 200 ungefär. Hallå, det kan vara någon inne i den där lilla byren där. Fan vad, det här har varit fajt. Det är jag som har fängslat dem. Nej, hallå, vi måste dra mot ringen nu. Jag bara, det är jag ringen. Ringen. Jag... Bång! Vad händer? Ingen var här inne. Fast det är massa loot. Nej, det var avstånd. Han hade en SMG, han hade SMG. Jag drar. Han är död då. Ja. Hallå, stick. Hallå, vi måste dra. Jalla. Ja, men det roliga var. Det här stod så här. Kolla upp på berget här. Kom. Kom. Gola, ser du berget? Baget. Någon har byggt upp sig där. Tror jag. Kan vi gå upp och döda dem?
Nej, de är här. De har gått ner, jag tror det. Kom. Åh, oh, någon har byggt upp en liten trappa. Ah, ja, det är det jag menar innan. Liten. Här nej, är också ett fight. Upp från kullen. Ja, någon skit upp från kullen. Vi går ut på dörren. Det har varit fett med kanten. Åh, jag ser de fightar mot de här som byggt jättemånga trappor. Var är han? Han är någonstans här. Är de... Vart är... Hans kompis går lite mer till höger. Jag sa hans kompis. Ja. Vad gör du, fellow gamer? Jag skiter inte. Det är ovanifrån oss, eller? Ja, jag vet. Ska vi dra upp? Nej, vi gör så här. Jag ser dem. Knocka han. Jag bygger mig upp så länge. Fortsätt snipa! Fortsätt snipa! Man kan inte se dem. Bygg upp! Ja, jag försöker men jag trillar ner. Var det? En knockar. Jag följer. Hjälp mig! Jag tog dem bara. Kan jag få lite saker? Det var inget bra här. Hade de inte skar? Nej, ingenting. Vi måste dra. Och de killar de sköt mot måste vi vara beredda för nu. De vet ju att vi är här nu. Det är minikilds typ de. Jag har inga minikilds. Men det ligger i den här... Där är de, han är på med sten. Tror jag. Nej, jag vet inte vad han är. Det är jätteläskigt. Här, är det bara jag som... Åh, stormen. Vad gör du, Felipe? Men jag... Inte där! Kom! Kom! Nej, men jag måste gå in i zonen på direkt. Jag ser han! Han snipar mot mig! Jag får till dig in på zonen på direkt. Men kom, kom! Jag går bakom han. Jag är bakom han. Hjälp mig! På riktigt! Jag var skit i han. Bra, riktigt bra Max. Jag sa ju till dig, gör det inte. Nocken. Åh, han kom utan mig! Bra, du tog bara. Han går bakom mig. Riktigt bra. Ta minikills. Oh shit, ser du? Ta minikills. Ja, men hans kompis lortkillar ner från det här berget. XD. Skitsamma. Akta! Hur mycket det är bakom huset här! Akta dig! Åh, jag är dum. Heala dig! What? Ja, men det är... Du flög upp en rocket launcher precis framför mig! Och en sniper, och medkit, och allting! What? Jag har medkit, men jag har de shield. Nej, hallå, kolla här! Det fanns minishield bakom dig. Ej, hallå, kolla vid mig! Det bara flög upp saker vid mig här. Oj, oh, jag har en annan skit i rock. Jag backar. Fan, det glitchar för mig, sorry. Jag bara fitta. Vad tror du gör för mig, eller? Hoppa ner, han kan inte... Det är det jag har mot en kille för mig. Träffar nästan han med sniper. Det är... Vart är han? Där han med Scar just nu. Han som bygger. Där, ja. Jag rocketar på. Han är jag rocketar. Bra. Jaha, då behöver jag. Rockets. De är typ från det här... Flyter ett lag. Åh! Någon är i det vita och sen någon skjuter rockets från det röda. Skjuter din rocket i det röda. Va? Det röda huset, någon är där inne. Jag tar det vita. De hoppar ut. Jag har noll ammo. Till rockets. Åh, de springer! Åh, jag blir snipad! Alltså, det är helt sämt. Jag han pushar oss en av dem. Disco-killen.
ammo. Jag finishar han. Och han har healing. Healingen var det enda som stannade kvar. Han har ingen shield. Han är bara uppför trappan. Du måste göra allt för mig nu, alltså jag måste heala mig. Jag har ingen healing. Jag har 4 HP, jag är tvungen att heala mig så mycket. Du kan kalla mig sämst, det får du göra, för jag är feg som fan. Jag har inget nära vapen, alltså fucking tyr jag har. Jag kan dö just nu. Jag lever. Jag lever. Jag lever. Du måste springa nu. Jag ser en kille. Vart? Han sprang typ på gatan i Greasy. Tog den snubbe? Han är från gatan, mannen. Jag tror han... Iskar. Ska öppna man det. Ja, öppna. Öppna, jag behöver kyl. Öppna det, öppna det. Det är lady när du ska med, jag kan inte ta ut den. Varför? För jag vill inte dö, man kan ha snipers. Åh, har du... Jag såg han, han är på gatan i Greedy som jag sa. Lite gråa iset. Han snikade lite. Ta upp det där skarn om du vill, men jag kan inte. Jag har! Han pickar på vänster sida. Tog han? Ja, men fan. Det är vi mot en nu. Jag ska bara snipa in över den. Jag har ingen shotgun, hallå. Jag drar för hans slut. Jag skjuter varenda buske. Bra. Han hade rockets. Och medkit. Jag har inga rockets. Jag har medkit till dig. Någon skjuter mot mig. Jag behöver rockets. Ja, kom. Kom in här. Vill du ha medkit eller inte? Vill du ha rockets? Jag droppar rockets här. Jag vill ha rockets, för fan. Ja, jag sa dropp rockets. Här har du 6. Varsågod, ta det. Han killen måste vara den här. Jag kan inte sköta rätt i alla buskar. Men hallå, du? Jag kör YOLO och så kan jag se vad han är. Det gick in i vårt. Jag skjuter sönder alla buskar och sånt i... Är det du som skjuter? Ja, jag vet var han är. Vart? Jag ser han. Jag rockitar mot han. Han är på röda taket. Jag tog han! Jag tog! Jag tog! Åh, det är killen! Glöm inte gilla! Så ses vi nästa video. Hej då!